Det känns som fan och välkommen till Bröderna Berg! Vänta du lite, jag ska bara se om jag slösfärkar om munnen. Ja, det är det. Okej, okay, ett, två, tre. Tja så fan och välkommen till Bröderna Berg! Välkommen till din video! Till din video! Nej, vars. Nej, vi står här igen. Oh, idag är det ju en liten gymlogg på gång. Oh, kickat i oss en fet jävla Maja-bong! Oh. Och nu ska vi köra lite ben. Du, jag såg Pappi Nick hade ju svarat på videon du... gjorde igår. Ja, jag vet, men jag får godta anpassningen som göra idioter rullstolsbunden. Kolla här, jag måste bara säga en sak till er som kollar här. Ja. Ni har sett Men in Black, jag tror det är trean. När han flyttar tillbaka i tiden, ja. Så är det någon snubbe som kommer från rymden som kan skjuta ut så här pinnar ifrån händerna och skit. Och det är dum huvud med andra ord. Jag kan börja lägga en bild på den här. Ja. Så kollar du på Pappi Nicks video, han är så jävla lik. Ja, men Pappi Nick, alltså att, du sitter först i personbriller framför kameran och sitter och jabbar. Jag och Jack har hängt med Liam Norberg och grabbar och knockat Tyson. Fan! Vet du vad du ger in på? Men boka någon jävla ring då, så skickar jag dit min sekreterare, så kommer jag göra en stor jävla vattenbassäng av det, så kommer jag köpa en vattenskoter, kommer jag rida på ytan, Förlåt. Men i alla fall, vi ska ner och smacka lite benen nu tänkte vi. Ja, det blir det. Det är många som har frågat efter ett benpass, ja. Och sist vi skulle spela in ett benpass så glömde vi minneskortet då. Ja, det gjorde vi, så det var ett åt helvete, men jag och Jack var ganska trötta den dagen, men idag känner vi oss riktigt laddade. Jack har fixat tvätt i morse också. Ja, alltså grejen är att jag är inte van vid att jobba skit som krilla, så jag kan inte gå upp tidigt, så jag vaknade på typ en halvtimme sen. Ja, alltså när jag vaknade, jag kickade in med sträng MDMA och sen började jag flyga, så kände jag mig som en marsmänniska och gick ut och gjorde frukost. Svårare än så är det ju inte. Men vet du, det var så jävla svårt. Och i morse så låg jag ju vid eluttaget ute i köket, vet du. Hade jag tagit fram två såhär småspik, satte jag in dem och bara fick en ordentlig jävla törn. Kände mig som Claes Törn på Elsöset. Ja. Så det blir mycket böj, benspark, baksida lårkull. Yes. Lite så här standardövningar för dig. Ja, så vi, men vi pratar under kameran då, så bringar vi ner och bara snackar med dem. Mm. Ja. Ja. My man. My man. My man. Då har vi värmt upp med passett lårkarl. Och nu ska vi faktiskt börja köra lite knäböj. Ja, här ska vi också värma upp. Så det blir tre pyramidsätt. Upp och värma lite. Yes. Och sen efter det så kör vi fyra eller fem set med reps. Ja, exakt. Här kör vi pyramid så det blir tungt det sista seten alltså. Julia ringer jämt när vi ska träna alltså. Jag fattar inte varför. Vi tränar. Ja, men i alla fall vi kör i böj då, och det här är faktiskt en av mina favoritövningar på gymmet. Nu har jag inte kört tungböj på ett tag, jag körde mest jag bulkade som helst, men den här övningen är perfekt om du vill bygga bra ben. Så förr la jag bara tid på böjen och kanske körde en till övning i ben, bara lite baksidan och lågkör, men annars kunde jag stå här i en och en halv timme och köra. Så det är bara att sätta på här. My man! Jag har ju inte världens bästa teknik i knäböj, men Jack har jävligt bra teknik, så lägg märke till på när han går ner och liksom fångar svepet med rumpan. Det blir ju nästan som en gädda som simmar i vassen när det är typ 30 grader varmt i Vättern. Varför är du vid runt läpparna? My man! My man. Du har snackat sin helvete i kameran redan, kör! Fan, kan jag inte bara klippa med när du står och pratar? Du snackar! Men du brukar prata i inbloggarna. Då är det jag som står i skymundan istället. Aha.
prova 120. Som sagt, jag jagar ju styrka i benen. Jag har ju jävligt bra quads, men jag är inte speciellt stark i dem. Men skitsamma, jag försöker. Då åt helvete om det inte passar. Alltså förr så, inte var skriten, men alltså jag kunde typ träna på mellan 160-180 kilo utan bälte och köra mellan 5-8 reps ungefär. Men då vägde 117 pannor och bara jagade styrka. När bodyfettet sjunker så sjunker också styrkan. Du har inte samma uthållighet till att klara de här repsen. Nej. Det är klart du kan köra netta tvåa, ja. Men du kan aldrig vara lika stark som du är när du har jävligt mycket hull på det. Kräftläffar. Då har vi kört lite knäböj. Vi har värmt upp med lite lårkull. Så nu ska vi köra baksida lår. Jävla skön övning. Det är inte så jävla svårt. Har du varit en rallyförare så lägger du bara håller om ratten. Sen pushar du vikten med de här gamla krapparna bakom. Vi kör just nu på 45 kilo. Så vi siktar på 10 reps. Låt bara gluten bränna. Det är förresten så att vi var utanlands när jag var 4. Den historien tar vi senare sen. Jajamän. Kört lite baksida lår. Ja, där körde vi fan med en 6-7 set. Ja, de är riktigt tålande. De skakar lite, ja, faktiskt. Det, alltså i slutet blir det ju nästan så det krampar. Ja, det blir typ kärlkramp. Det är, om du har rökt så mycket cigaretter i hela livet så kan ju hjärtat krampa. Det blir ungefär så nu. Ja, det är gött där. Men nu ska vi bräcka på att köra lite lågkull som avslutning. Det har varit ganska fint benpass faktiskt. Ja, med lite benspark nu. Ja, lite benspark här. Jag grejer den att när vi kör ben, jag brukar dela upp det i två pass. Ja. Så att det här passet körde vi böj. Många sätt baksida lårkull och sen kör vi lite lättare vikt på bensparken, ja. För att få riktigt mycket blod i låren och sen avslutar jag med vader. Yes. Sen nästa pass kan det se ut att jag kör utfall istället för böj. Kör baksida med baksida lår, du vet, med rak mark, ja. Mark. Och sen lite andra övningar. Så jag brukar dela upp det i två så här. Ja. För som sagt, vi har inte alltid i världen. Och eftersom jag kör push på läggschemat och Jack inte har tränat igår så var jag tvungen att ändra om lite, så att jag ska faktiskt köra några ryggövningar efter det här benpasset. Jag ska köra lite latsdrag, lite stångsrodd och lite sittandesrodd. Det blir de tre övningarna idag, medan Jackie kör lite vader och mage. Men som sagt, vi ska köra sista setet här nu på lågkölen. Vi är skitglada, all elektricitet är borta och vi håller på att göra upp eld med sten och skit. Så nu kör vi! Slänger med vikterna så in i helvete här nere. Mörmö! Kan jag säga så här? Ja, nu ska vi rodda. Oj. Nej.
Han krossade hela luren, ni såg det där va? Nej, det är inte sant. Pajar du luren? Nej, den hoppar bara ur jorden. Ja, i alla fall, när jag körde vader så täckte där min fot. Då körde jag liksom upp så och sen bam. Och sen upp så och sen bam. Så att det var som typ två steg. Det är det bästa för att köra vader tycker jag. Annars, du kan ju köra hela tiden upp så här, men har du det där lilla hacket att du går upp hit och sen squeezar det sista så. Då, jag lovar dig, du kommer bygga bra mycket mer vader. Ah, vad jävla tur att den höll, den klickar bara ur. Ja, gött då. Ja, jag vet inte så tomt. Fan, vad gött! Brorsan, vet du vad jag säger? Rodda på fucking 80. Men kom då för fan, din lilla jävla råtta! Tjena älskling, du! Jag ska bara gå ut och ta ett par med grabbarna. Absolut, jag kommer ändå. Men kom då för fan, din lilla jävla råtta! Men här har ni då simhallen med Vastina. Här är den stora bassängen. Där borta har ni mellan bassängen och sen har ni en liten barnbassäng. Så det är inte mycket att skriva om det här. Det var roligt man var lite. Här brukar vi chilla efter gymmet, dricka lite protershake och skita. Och upp här har vi Bastina sporthall. Det är inte mycket att skrita om det här. Och här inne kan ni köpa 15 bullens varmkorv när det är igång. Har du riktigt tur så kan du köpa två brudar som står ibland med så här VOF-flaggor. Ja, det är gött som fan är det. Ja, det är när man snusar och tränar får man ju se ut som man ska skitkår. Käft, gud, bolla. Sådär! Nu har vi tränat färdigt och passet gick helt okej. Okay. Ja, det gjorde det. Ja. Krille körde lite rygg då efter, vet du det? Efter benpasset då. Ja. Men jag körde lite vaden med. Men bara lite med nu. Vad fan är det så surt? Ja, jag vet, men det är någon gammal kvarg eller något som har legat tillbaka sätet. Fan. Det luktar som dina kalsonger när du har tuttat på hembränt och fjolbränt. Det är gött då. Men det vart en liten vlogg där, men som sagt, det är ju så här att vi är ju, jobbar ju ikväll och skit då. Och sen har vi inte tid att spela in massa jävla vloggar och skit när vi... Det är helt omöjligt. Det är jättesvårt att hinna med. Men som sagt, nu är det snart helg. Vi får se om vi får upp något i helgen. Ja. Vi hoppas det i alla fall, för vi brinner fucking för fucking YouTube. Ja, det är klart vi får upp något i helgen. Varför sitter du och ljuger för följarna? Ja, det är du dum i huvudet. Det är klart som fan, det blir klart vi får upp i helgen. Ja, vad fan gör du? Det är jävla hottentotte. Ja, jävla hottentotte. Grisar ska inte ha kort. Och fan, snuten kom. När vi väl lägger upp mycket gym så är det folk som säger att vi ska inte lägga upp gym. Så det blir lite svårt det där. Ja, det men vi älskar er ändå, det vet vi. Ja. Men tack så fan för att ni kollade på den här vloggen. Och ha det bäst, så ses vi i nästa video. Ses oss i nästa! Hejdå!